Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Roumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Stena Recycling. Assembling. Och Eldialog. Ja, då ska ni känna er hjärtligt välkomna till våran sporteftermiddag som fortsätter här på loungen på KMTI, och vi har fått en ny gäst, och det är Mikael Bergqvist, sportchef Karlstad innebandy. Välkommen. Tack så mycket. Vad säger du om statusen för dagen här innebandyn? Hur har ni det? Just idag är det ju lite tungt. Vi hade en rolig, visserligen, match igår mot Visby, men som vi förlorade tyvärr idag med 4 sekunder kvar med 8-7. Så att det där var ju riktigt tungt. Så just idag är det väl lite jobbigt, men man ska se hela säsongen och hela föreningen, så är det ju mer positivt naturligtvis. Vi har ju jäkla go i föreningen med 38 lag och över 800 medlemmar som är verksamma. Så det är ju fantastiskt. Men det är klart att jag som sportchef för herr hade ju velat haft lite fler poäng då. Vi ligger 4 från slutet och vi hade väl tippat oss själva lite mer i mitten då. Så att där är man väl inte riktigt nöjd, men om man tar på sig hela föreningshatten så är det jättepositivt. Mm. Våras här, ni spelar ju för ett avancemang då, ja, till SSL och föll lite på mållinjen där. Mm. Då var det ju att gå hem och tänka, kan vi göra detta ett varv till? Men det är klart att det är ju många olika parametrar här, men nu fick ni ladda om istället. Ja, men det blev ju så. Det var väl rätt. Ni körde tungt då ett tag. Ja, men det gjorde vi. Vi har kört med samma stomme i 4-5 år kan man säga. Och nu blev det väl någonstans att, ja, men när vi inte klarat med det här gänget, då får vi försöka lyfta blicken och kanske se 2-3 år framåt, och vilka kan vara med på den resan och vilka vill vara med är ju också såklart en viktig frågeställning då. Och då fick det bli, vi tappar Adam Kolling till Falun exempelvis, Kevin Björkström till Kalmarsund som kanske var en ren värvning av er tidigare, ja, som för SSL då, när vi var där, så att det var ju spetskvalitet vi hämtade in med landslagsmeriter, så det är klart att sådana spelare är ju svårt att behålla i Allsvenskan om man inte har en koppling här då. Så att tappar två sådana och lite mer med rutin, så då blir det en ny start, och jag tycker att killarna har tränat jävligt bra, och jag tycker att vi är lite bättre än tabelläge visar. Vi har haft lite skador på Erik Nilsson till exempel, som är extremt viktig med Allansson sin rutin. Också. Ja, Allansson, absolut. Rutinerad back. Ja, kapten, rutinerad, varit med, stort hjärta. Han bröt ett ben i foten så att han blivit borta och missat några veckor här. Och det är klart att det märks på det här laget. Även Sebastian Lira och den andra, vi hade två rutinerade backar och bägge två har varit skadade. Så det är klart att det är tufft. Vi hade 2 99, 0-0 och 0-1 som spelade backar här igår. Va? Så det är klart att det är orutinerat. Det är ju kul naturligtvis att se dem chansen, men absolut, det var lite tidigt kanske. Ja, men att allihop ska vara med och bära, ja, men att alla ska vara bärande på samma gång, det blir ju lite tungt då, såklart. Så att, men vi hoppas väl att efter jul här att alla är tillbaka och vi kan gå på lite rutinerade i alla fall. Mm, vi hoppar lite med damer här. Absolut. Damerna på slutet förra året hade ju, det var tufft för dem på slutet. Men de hängde kvar i alla fall och tog väl nytt avstamp här igen, men kanske inte har varit på den nivån som de vill heller. Nej, men det är väl samma där egentligen. Vi vill hoppas på lite fler poäng. Hugga på sista slutspelplatsen är ju målsättningen där, att vi skulle vara 8 då, men just nu är vi inte där, men det är små marginaler också med de här 3-poängssystemen. Vinner vi lite medstuds, så nu har vi förlorat 3 med uddamål på damsidan, så att vi har vunnit de 3 istället med uddamål, ja, men då är vi ju lätt på slutspel, så att små marginaler. Kommer från vinst gör de det, men jag kommer hoppa lite emellan. Jag går på herrarna under hösten, där är det, vilka positiva, för det är ju några av de yngre som ändå måste ha visat att de är snart här och ska kunna tillföra detta på allsvensk nivå då. Ja, men positivt. Vi får börja med Collings. De är ju
pratar man Karlstad innebandy så pratar man ju Collings. Mm. Och nu är det ju William Collings som är född 00 då, som har tagit kliv upp i år och har spelat samtliga matcher och gjort det jättebra. Så han har ju tagit ett jättekliv i år. Mm. Vi har mellanbrodern Jesper som jag tycker kanske har varit vår bästa spelare framåt. Då. Tillsammans med Tom naturligtvis. Då. Men Tom har ju ett annat... register. Han kräver man lite mer av såklart. Då. Men så att de har ju tagit jättekliv. Jonas Linder och född 99 från Skogal, ja, duktig spelare. Tycker jag också har liksom gått framåt mycket i år då. Så att visst finns det jättemycket positivt såklart. Rasmus Kraft. Mm. Spelade division 2 i fjol och nu ordinarie allsvenskan. Det går snabbt ibland. Mm. Men det blir så här att nu när ni fick bygga om här att det blir ett litet glapp där och det gäller att få in dem här efterhand här nu då. Och hur ser du på, har ni mycket bra underifrån där på killsidan? Ja, men det tycker jag att vi har. Vi har väl kanske topp 2, topp 3 i Sverige med årskullen 01 då. Som är nästa att kliva in här. Mm. Så där har vi ju 12-13 gubbar som är riktigt långt fram i sin årskull då. Så det ser jättebra ut och under det så har vi jättebra 03 och 04 också, så att det ser spännande ut. Mm. Damsidan här också under hösten fått kämpa här, man vann ju senast då, som jag sa tidigare. Mm. Här och finns det några yngre tjejer där också som är på G eller? Mm. Nu har ju jag, ska jag vara ärlig och säga, lite sämre koll på tjejsidan. Det är ju Peter Karlsson som är sportchef där då. Men det är klart att det finns inte lika många att ta av, det gör det inte, det skulle jag ljuga, men det finns ju. Framförallt så finns det ju i Värmland talang att hämta in till vårat lag. Då. Så det hoppas jag väl att, och tror att tjejerna vill komma till Karlstad och spela i SSL. Spela mot de bästa. Mm. Får vi hoppas att de har den drivkraften. Ja, för Karlstad ligger högst upp på damsidan. Karlstad ligger högst upp på herrsidan. Så det borde ju vara ett naturligt steg på många ställen. Då. Ja, man hoppas ju och tror det i alla fall. Mm. När ni går till juluppehåll här då, vad har du för några tankar inför 2019 som kommer då? Vart vill du att det ska ta vägen där? Ja, men jag hoppas ju att vi blir ett stabilt mittenlag då. Att vi slutar femma, sexa någonstans med här. Jag tycker att får vi ihop det och alla ska fria så ska vi kunna vara där. Sen hoppas jag ju såklart att damerna går och tar sista slutspelsplatsen då och blir 7 eller 8 där. Så att vi får ett slutspel bort i Karlstad innebandy arena. Jag tycker det är publiken och tjejerna förtjänar det. Mm. Ni har ju skruvat lite på det. Jag vet att ni har skruvat på här sidan här också nu då, för att ni är inte riktigt, ni vill mer. Ja, men så är det ju såklart. Alltså... Ni har lyft in några av de veteranerna här som ska försöka sätta nivån här, ja, på något jo, sätt. Jo, men så är det ju. Och det är klart att vi kanske tappar för mycket rutin. Det kanske blir för många som lämnar eller slutar då. Men ja, vi tror ju på de unga då, så att vi visst, med två rutinerade skador på det, så klart att tog vi in Henrik Norblad här häromdagen då, född 86 och gammal kapten i Karlstad och vet ju vad det handlar om, och man vet att man får hårt jobb och inget tjafs liksom, så att jag tror han kan vara nyttig för oss. Men för de yngre att ta rygg på då? Ja, men absolut. Han är ju en fantastisk idrottsman. Han satsar ju på crossfit nu mer, men han vill pausa den satsningen nu lite grann för att försöka hjälpa oss i den här situationen då. Även ta in Niklas Lindehult i mål. Som heter Nilsson för precis. För han som kommer ihåg, ja. Bra målakt för nästa säsong. Ja, precis. Som också har varit med mycket och en bra seriös idrottskille då, så att också för att visa de yngre hur det ska vara liksom. Och sen så vill ni visa lite positiv innebandy här i januari. Jag vet ju där ni har två matcher där. Den 13:e, det är ju er sponsormatch för året här. Mm. Och då startar ni med damerna först, som möter Sveriges bästa damlag då, ja. Klockan 1 på dagen, och sen så är det ju herrarna på eftermiddagen och damerna är inte favoriter i sin match, men herrarna är favoriter. Ja, men precis. Nej, men damerna möter ju Ixu då, som du säger, och det är ju världens bästa lag, så det är klart att det är ju inte riktigt favoriter då, men världens bästa lag då. Ja, ta smak på den. Ja, satt och gratis för publiken då, så det är klart att det blir nog en häftig dag. En extremt viktig match för killar då, sen klockan 5 mot Åby då. Som vi spelar 5-5 mot borta, men det vill vi mer liksom.
den ska vi ha. Och det är ju den matchen ni vill fylla lite grann i det Timvallallarna. Ja, men absolut. Då är det ju, ska du bara gå på en match då, per säsong, så ska du gå på sponsormatchen. Då, för det är ju vinst för både oss och publiken. Mm. Du var ju inne på det här tidigare, här vart du ville att ni skulle hamna en kanske plats 5-6 eller något sånt där. Mm. För klubben då, 2019, vad tänker du för klubbens del? Ja, men det stora vi har, det är ju att klara elitlicensen då, som införs nu i år. Så det är ju det som hela föreningen jobbar mot nu, och ha ett positivt eget kapital då, 30 april. Mm. Det blir ju, det är ju vårat fokus. Mm. För det spelar ju ingen roll vad vi gör på banan om vi inte klarar elitlicensen. Får vi inte vara med ändå. Så att det kommer hända mycket i Karlstad. Men gör ni det bra på banan så kanske det blir enklare också då? Ja, men det går ju hand i hand. Så är det ju såklart. Men det krävs lite mer åtgärder. Det är lite kupper på gång och lite andra satsningar också då, som gör att vi ska stärka ekonomin då, framförallt. Mm, det är ganska kostsamt att spela högsta ligan. Det är så. Ja, men så är det ju. Det är klart att... Och sen så, även i Allsvenskan, ni får ju resa mycket med lagarna. Ja, men det är ju ner till Malmö och Oskarshamn och till Visby. Och det är klart att det är inte gratis. Ja. Nej, så är det ju. Och tjejer åker till Umeå ett par gånger och Örnsköldsvik. Och det... Viktig eftermiddag den söndagen där. Den ska, ja. Ska man bocka för det? Ja, men det tycker jag ni ska göra direkt här om ni inte redan har gjort det. Mm. Mikael Bergqvist, sportchef Karlstad innebandy. Stort tack för att du tog dig tid. Och till er andra, ni fortsätter väl att se på Glimt TV och följer oss på sociala medier, Instagram, Facebook. Ha en bra dag. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Stena Recycling. Assemblin. Och Eldialog.